Jag tror att anledningen till att klimatfrågan har backat lite grann beror på att Köpenhamnsavtalet inte blev av då. Och det kan göra att det blir en dipp nu av intresset ett tag, men jag tror att det är temporärt. Och vi kommer att se att de här gröna ambitionerna står på så många fler ben än klimatfrågan, utan hållbar utveckling står mycket för sig själv då. Investeringarna är lönsamma, så att på sikt är jag inte orolig. I företagsledningar så är idag gröna frågor etablerade, och det beror mycket på att man har börjat prata i ekonomiska termer och att de här lösningarna är hållbara och lönsamma i sig. Därför så behöver man inte på samma sätt en moralisk, etisk ståndpunkt som det var när man drog igång det här gröna tåget. Utan nu räcker det med att titta på de ekonomiska incitamenten.